Det är fredag den 3 juli och det är sprintermästerhelgen på Halmstad Travet. Jag pratar med Fredrik Lindman. Hur läget med dig? Tack, det är bra. Det är riktigt bra här efter att ha sett sprintermästaren igår. Vad tycker du om loppen? Vad tar du med dig? Det är väldigt häftigt att se vinnaren där, Don Fanucci sett. Framförallt hans utvecklingskurva under året tycker jag är väldigt häftig. Och att han kan gå från i princip noll till kanske bäst i kullen och komma ner väldigt snabbt i tider. Och ändå hålla sig så fräsch och stark och så här. Det är väldigt häftigt att se den hästen. Det är inte så ofta. Vi har ju Elitloppet såklart och vi har ju på Sprintermästaren då när de springer två hit på samma dag. Vad är det som krävs av en häst egentligen för att den ska vara fräsch i två lopp sådär? Jag är ingen expert där, men jag inbillar mig i alla fall att det är väldigt bra att ha, framförallt att hästen är väldigt rejält tränare och framförallt väldigt fräsch och i fin form när den går in i loppet redan till första heatet. Det går inte att komma med någon liten skavank eller lite tveksam form, då är det svårt att klara två lopp. Och sen såna här saker som att hästen inte gör med krafter på i onödan, vilket Don Fanucci sett verkligen inte gör. Han håller sig väldigt lugn och samlad hela tiden och avslappnad och sånt är såklart väldigt bra. Ja, jag såg ju det i heatet där som den sprang i första heatet igår och otroligt säker och trygg körning. Alltså den såg inte ut att ta ut sig utan var ganska enkelt där, eller hur? Ja, verkligen. Och precis innan finalen där när liksom Örjan vänder upp till bilen bara någon minut innan start, så då står han nästan still, hästen, och skrittar lite och tittar och sådär. Så han gör bara exakt det han ska och lägger inte kraft på någonting annat. Det är häftigt. Vi har ju snackat om det att Örjan ofta gärna vinner med så lite som möjligt och tar ut så lite som möjligt av hästarna även om de bara kör ett hit. Men är Örjan kanske världens bästa hit 1 kusk om det är två hit på en samma dag, tror du? Ja, verkligen. Och de från Utrecht verkar ju vara hästarnas motsvarighet till Örjan Kihlström. Han verkar inte heller bry sig om att göra någonting onödan sådär. Så de passar väldigt bra ihop. Har vi mycket fina grejer att se av Don Fanucci sett framöver, tror du? Jag hoppas det. Och tror såklart. Vi har på lördag alltså V75 på Halmstad också. Och vi ska titta på de tre avdelningar som alltid gör i 3S. Och då börjar vi med spiken. Vi går ut stenhårt och sätter spiken. Travronden spels tips denna veckan ligger redan i V75-1. Fredrik, Uno X Due, häst nummer 2 där. Uno X Due gnaffar till och med. Vad är det som gör att detta är den bästa spiken, tycker du? Ja, men här hästen har gjort, italienska hästen har gjort två lopp för Björn Goop. Stay-lopp näst senast i Norge, där han var väldigt bra. Och sen visade han senast att han hade gått framåt väldigt mycket med loppet i kroppen. Han var snabb bakom bilen, tog ledning, ganska högt tempo och vann väldigt lätt. Det var imponerande. Nu ska man dessutom köra barfota runt om och jänka vagn, vilket är klara plusfaktorer. Och man har återigen läge för spets. Så jag tror att det är toppchans i spets att sluta för nummer 2, Uno X Due Gnafa. Mycket bra. Halmstadtravet, är det något särskilt där som man ska tänka på? Vi har ju ganska blött väder imorgon. Är det något särskilt man ska tänka på? Ja, normalt sett den här helgen så är det ju sol och torrt och därmed snabbt också och en stor fördel att gå i ledning. Kanske inte lika stor fördel att gå i ledning nu om det regnar. Men Halmstads bana är ju alltid väldigt fin och någon bana som klarar regn relativt bra så är det ju Halmstad. Så att, jag tror inte att det kommer vara någon lite negativt att gå i ledning just. Sen kommer banan säkert vara lite långsammare än vanligt, men jag tror att han kommer klara det. Att klara av den spiken redan i den första ordningen. Vi går vidare till skrällen. Där som Travronens spel letar skräll i första hand är i V75-4. Det här känns väl som ett riktigt öppet lopp, eller hur, Fredrik? Ja, det är ju väldigt öppet. Och det ser man också på spelprocenten just nu. Det är lärlingar och det är ston och det är 15 hästar bakom bilen. Ja, det är väldigt svårlöst. Vi har haft Magnus A. Djuse som har haft ett bra år, skulle man väl säga. Han har varit ganska bra senaste tiden också. Ligger det någonting bakom att han får favoritskapet tack vare sina senaste bedrifter? Ja, absolut. Han har varit innekusken nu och lite snackkusk under något år här nu. Så att han drar på sig lite extra mycket spel, vilket kanske är motiverat också, för han är ju väldigt skicklig. Men han har ju i det här fallet med nummer 13, Make More Sider, så är det ju tredje ledet bakom bilen och det är många runda, så att givetvis är det sårbar favorit därifrån.
Är det någonting som du, är det någon annan häst som du vet som du tycker man måste ha med på lappen? Ja, men nummer två där, Bring Me Money, är en häst jag gillar. Härligt, har varit lite så här flegmatisk och trög, men visar bra kapacitet. Nu ska man ha skygglappar på för första gången, vilket jag tror kommer ha väldigt stor effekt, just för att den har varit så lite trög och flegmatisk innan. Perfekt läge och kommer toppform också, så att hon tror jag blir väldigt farlig. Det finns väl inte så många hästar som du helst inte har med här, för det kan ju verkligen, det är otroligt öppet. Tar du med 15 hästar om du kan? Ja, rekommendationen är faktiskt att ta allihop, för det är 15 bra hästar. Jag kan tänka mig att alla här har chans att vinna, faktiskt. Jättebra. Då går vi vidare till den sista avdelningen. I chasavdelningen så tar vi som vanligt bort en häst som har fått lite för mycket procent, och den här gången är det Ivory di Quattro, häst nummer 4 i avdelning 7, som har hela 43%. Hur vågar du chasa bort denna, Fredrik? Ja, det kanske är hårt. Men han har ju en strålande säsong bakom sig hittills, Ivory di Quattro. Verkligen. Han har ju sprungit in över en 500 000 kronor och var tvåa i Hardbranovers lopp. Men i och med detta har han också fått lite snabba pengar på sig och gått upp i klass. Och det är inte lika lätt för honom längre som det var i början på säsongen, givet. Sen tror jag absolut att det är en bra häst för bronsdivisionen. Han duger gott och kan vinna det här, men han ser ut att bli lite väl mycket spelat den här gången. Framförallt med tanke på att han ändå förlorade senast. Han var tapper senast, men han fick ändå ge sig. Och motståndet nu är jämnare och lite bättre, tycker jag till och med. Är det några hästar som du särskilt vill flagga för i det loppet? Ja, men den här Lord Flax, en häst jag gillar. Gör ju comeback, kan inte starta på länge, men brukar alltid gå bra comeback. Står perfekt in i loppet här, och ryktena säger att han har varit nere i Frankrike och tränat så här under vintern. Så att, nej, den tror jag kommer vara riktigt bra direkt faktiskt. Den är ju verkligen inte sträckad alls. 2% i nuläget, kanske stiger lite till imorgon då. Ganska fint lopp annars, tycker du inte det? Ja, absolut. Det är väldigt många bra hästar, och flera av de här har ju gått lite längre tid i bronsdivisionen och härdat också, jämfört med Ivory di Quattro. Så att, ja, det blir ingen lätt match för Ivory di Quattro, absolut inte. Vem är det då som Travronens Spel skickar fram som liveansvarig på lördagen, Fredrik? Ja, det är jag som sitter och jobbar många gånger här under lördagen och ska ta reda på den senaste informationen här under förmiddagen. Och det blir mycket att hålla koll på bana, och det ska ju regna så här, och se vilka hästar som kanske passar bättre och vissa passar sämre på det underlaget då. Det blir kanske den stora grejen imorgon, skulle jag tro. Jättebra. Är det något annat som du gärna vill se imorgon? Nej, det blir kul att se. Alltid högsta klassen är ju roligt att se. Med Very Kronos igen då, ska han sköta sig eller inte? Det är väl mycket snackisen. Och sen Cyber Lane då, som är obesegrad i Halmstad. Ska ut där igen nu då, och så är det barfota runt om på honom. Det blir kul att se. Jättebra. Då tackar vi för det idag, Fredrik, och vi önskar alla lycka till imorgon. Så får vi hoppas att det blir fina lopp på Halmstadtravet. Vi ses snart igen.